Tjena tuben. Det är Eiken Jensen här. Har ett litet inhopp på kanalen från obnoxious.se. Där vi ska köra In the House. Med en låt som jag... En låt från min skiva som släpptes förra året. Gästas av Obnoxious. Check it out! Right. Jag ordade 87 men barnmorskan fann ingen barn i magen. Ingen märkte när jag klickade strängen och stack efter pillekarten. Jag var bara lilla barnet, andra kidsen sög på pest. Men jag föredrog in mot vanor då. Det blev min hobby och jävlas med alla hela tiden. Kallade vuxna pedofiler och jag visste vad det innebar. Men vem blev super litet barn som var jättelitet? Jättesutt och lätt röda små bebiskinner då. Häll i min sprit, det är ingen jävla välling i den flaskan. Ge mig tuttar och sprit, annars smäller det motherfucker å. Så kunde det låta, men det fanns ingen diagnos att vänta. Fick bara massa papper på att jag var drömd på verken. Och det visste vi alla att jag var en sketunge. Med feta sedelbunten och en fet i munnen. Jag sket i blöjor och förde mig som en MC. Knutte så det kan ha lett till att man har blivit lite hem där uppe igen. De kommer sätta dig på psyket min vän. Du kan kalla det ditt nya hem. I förvaring där de försöker hjälpa dig att bli av med dina hjärnspöken. De sätter dig på psyket min vän. Du kan kalla det ditt nya hem. I förvaring där de försöker hjälpa dig att bli av med dina hjärnspöken. Jag lärde mig matematiken och sen lite på flasken med sprit. Läraren var arg och jag hamnade alltid i skit. Som ögogalen skickade de in mig i högstadiet. Men överhuvudtaget skulle de aldrig få övertaget. Och de få gångerna som jag var på lektionen, då levererade jag MVG med det stulet faset i provet. Men det var små personer, de springer vänt i huvudet. Jag var direkt i nuet, jag var helt sugen. Och galen jag smält på bruten utan förvarning. 14 år på råhypnol, jag var artig och smart men hög en aning. Och skulle det röra min mat, snacka om plabben. Man fick vara kvick som en dag, sanna satte jag gaffeln i handen. Oh what up dog, tänkte du röra min mat? Inte så smart, du får trippen tillbaks, klick klack bitch what? Det var stört nice. Eiken levde thug life. Ur annan vinkel är mina betyg var högast. De kommer sätta dig på psyket min vän. Du kan kalla det ditt nya hem. I förvaring där de försöker hjälpa dig att bli av med dina hjärnspöken. De kommer sätta dig på psyket min vän. Yes. Du kan kalla det ditt nya hem. Uh-huh. I förvaring där de försöker hjälpa dig att bli av med dina hjärnspöken. En låt ifrån ganska ond men också ganska lätt att gilla. Beat fucking Obnoxious. Kolla in Spotify, iTunes, Amazon, Shazam, YouTube, vad fan du vill. Där finns det. Tack!